Jaha, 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 där är vi live i PGCL vecka 8. Live i etern är dags för den sista veckan i grundserien i PGCL. Här är Vilkku på tråden igen och tillsammans med mig är Mokeponi här i TS-studion. Hallå, hallå. Och vi ska ta och gå igenom matchen här som börjar snart, jalliSlussen mot DinoClubben. Före vi kör igång med det så ska jag passa på att tacka våra sponsorer, det är såklart Bargastad, Svenska Kulturfonden, OF och Gyms som sponsrar PGCL samt swedishhost.se som sponsrar serverna. Och ja, matchen ska snart börja. Vi går in rakt på sak. Mokeponi, vad det som står på spel i kvällens match? Det är så att det står på spel att jalliSlussen som vi har... Jag sa precis vilken match vi ska streama. Ja, jag tror det. jalliSlussen mot DinoClubben. Ja, precis. Och det är nu så att jalliSlussen har ännu en chans att ta sig till slutspelet. För att Onion Frying Couch Movers ligger på 8:e plats med 13 poäng. De har visserligen 2 matcher idag. Men jalliSlussen är på 9:e plats med 12 poäng. Så en vinst för jalliSlussen här skulle betyda att om Onion Frying Couch Movers inte kniper något poäng idag så är jalliSlussen vidare till slutspel imorgon. Precis, och slutspel imorgon, ja, det är ju så att vi har då vårt första slutspel, såklart första säsongen då. Imorgon börjar första slutspel och det är på PGCL LAN maj 2016 i Bervalla i Pargas. Som det ordnas där, alltså några lag på plats. Vissa lag kommer att spela från hemifrån. Det är fritt fram hur man gör då. Och sen på söndag eller på lördag kväll till och med lördag. Lördag kväll spelas. Sen finalen riktigt och då får vi veta vem det är som har vunnit PGCL League säsong 1. Första säsong 1, ja, precis. Det är stort alltså, det här nog. Jag tror när jag ser här på anmälningslistan till PGCL så ser jag att åtminstone 4 lag har, om inte 5 också, har åtminstone en stor del av sina spelare på plats. Så det är roligt att se att här är även sådana här gamla gamyler på väg i form av roar. Så har vi Lasse och Micke på kommande och Simon Eriksson. Ja, klassiker. Det blir kul att se det. Det är ganska bra intresse har det varit också. Det avmälar sig att det har varit lite mer än kanske på ett vanligt så här mindre PGCL och det blir säkert en helt fin stämning där på platsen då här när, ja, där det är många lag och många spelare. Inte bara skart för CSGO och PGCL utan det är ju också vanligt PGCL samtidigt och kan spela vad som Precis. Helst eller göra vad 17 som helst. Det blir fint väder, en fin dag och sitta där i Bervalla. Ja, inte behöver man ju sitta inne i mörkret hela tiden, nej, fast man är där inte. Där är ju stranden nära och så vidare. Vattnet kanske inte ja, är så varmt ännu. Ja, det kan vara på gränsen. Man kan kanske grilla lite och ta det lugnt och träffa kompisar. Det är det som hör länet till. Är det någon plats kvar, tror du? Eller är det dumt att Fredrik kom det fullt? Där är nog plats. Alltså jag vet att alla har ju innan förstås anmält sig tid. Men där är nog, ska nog borde finnas några platser kvar. Ska ni med till PGC? Så är det bara att skriva in på www.pargas.net i browsern och anmäla er kipikopi så hinner jo. Ni med. Det är inte för sent. Och nu har vi ju alltid hittills också löst det på något sätt att fast nu någon får hämta egna bord med eller hur det sen blir så ordnar det sig nog på något sätt. Ja, vi får se. Det... Jo, annars så är det ju en spännande vecka på det sättet att det kommer ishockey till lika. Och Finland har ju varit utomordentliga hittills. Ja, vi har ju vår fältreporter här, du har varit på plats och tittat på match. Ja, jag var och här Frankrike, Slovakien och Kanada-matcherna. Så det Finland riktigt... Kanada? Ja. Ja, så var det. Ja, det var jubileumsarenan i Sankt Petersburg. Det var ganska fullsatt med finnar. Jag kan tänka på det. Bra match för dig att se på från finsk synvinkel också. Så var det. Man såg inga riktigt samma tag nu här i
i den här dagens match. Nej, det där 5-1-resultatet är kanske lite ljög också i och med att vi var Jo. på ganska tajt ännu inne och 2-1 också för Danmark och Danmark stundvis Precis. hade helt bra press på. Men Jo. ja, får jag sagt en annan, vi sitter här ännu och väntar på att DinoClubben ska ta och anlända till sin match här Ja. och jag undrar vad de riktigt dröjer med här är Jag tror att det jalliSlussen och kan vara så att de inte har fått IPPV lika tidigt som jallislussen. precis, ja, jalliSlussen har varit här lite och panga på en stund med alla på plats på servern och väntar och men vi ska ta och prata lite om kvällens rundor. Det är Nuke som står på turen till Nya kvarta. nuk. Nya Nuke, jag har hört att det är ny Nuke och jag har inte riktigt förstått mig på att vara nytt och vara gammalt här. Jag är ju inte riktigt den här bästa experten på de här CS-mapparna och överlag eller på Nej. CS. Så vad är grejen bakom det? Ja, nu ska vi också säga att herr PGCL, pappa PGCL inte har riktigt heller hunnit bekanta sig så mycket när det har varit Sankt Petersburg och grejer på agendan på sistone, men så här till det yttre i alla fall så har ju utseende ändras totalt. Det har blivit mycket ljusare och mycket gladare färger och så vidare. Men här är nog också en massa nya skrymslen och vissa områden har det där jobbats helt om. Så vi får se hur, jag tror knappast att någon har hunnit träna in den så mycket, så det kan nog hända att det blir många, så att säga, misspeaks och så vidare som leder till lustiga situationer. Men det återstår att se, kanske de har tränat. Precis, hur nytt alltså, är det liksom den här veckan eller är det den här månaden eller? Tre veckor gammal skulle jag säga. Precis, så ICS tidsmässigt när vi har talat om karta som har varit med i flera år så är det 2 veckor och ingenting så det Nej. krävs ganska mycket träning för att komma på de här bästa Jep. grejerna Och alltid man har inga karta. hunnit se proffserna spela den så mycket heller Nej, som man väntar. precis, det är precis. Vi har Tobbe inne. jalliSlussen också, nu är Tobbe inne men har ju han Lika har vi tappat två från Jalli. tänkte säga ju att det här är inte riktigt alla. Hello, säger han, men det börjar ta sig åtminstone det här då. Lime. DinoClubben matchar, är det här nu, har jag fel eller har de nu nya sådana här team, matchande team avatars, hade de sist också? Tror inga att de har Jag haft. tycker det var, jag hade ju en DinoClubben match här sist Ja. också som när vi kastade det här då. Vi har ju den här matchen nu igen här då för att det här är kanske det här en av de mer intressanta matcherna i och med att det faktiskt finns ganska mycket Ja, den en, på det är den spel enda här så. som har riktigt hög insats så att säga. Precis, så det är därför. Men det blir ju förstås klockan 20.00 så kommer vi inte att streama eftersom vi inte har bemanning till det. Nej, det blir lite sån här. Det här också kändes lite så halvt genom, vad ska jag säga, rushad på det sättet att det var Finland-matchen tog slut så var det bara jaha, nu ska det streamas så får man Japp. sätta igång vanligtvis för försöka åtminstone ge en liten bild av vad man känner till exempel team balance mellan lagen på kartorna och lite Ja, har du kolla hunnit bättre de kolla här. Nej, jag procenterna? har inte kollat procenten idag. Har du Nej, någon? och jag tror att de skulle vara null and void de statistiken också eftersom den är Precis, ny. ja, det är ju om att det är nytt. Alltså, det här, det är intressant det här, intressant läge. Det här, har du Den har hört? varit, förr har den varit, ska vi säga, ja, jag vet inte, 70-80% CT-sided den här. Att har man kunnat spela CT så har inte terroristerna haft en chans. Den hade så trånga passager som man måste komma igenom för att slippa in på bombsitesen alltså. Så man måste kanske tänka då att om de har gjort om kartan så är det säkert den balansen och försöka då Ja. jämna ut lite och det ska bli intressant att se att nu kommer att stämma in då att efter första halvan får man se att vad läget är liksom och sen kan man börja fundera ut på andra halvan att det beror på att ena laget är bättre än det andra eller beror det på att balansen är vad den är. Det är ju, vi Precis. såg till exempel förra veckan intressanta matcher där Ja. det såg ut som att ett lag höll på och dominera och sen när det bytte halva så mitt i allt så bytte det om och sen var det andra laget som Jep, nästan vi hade ju var vända om. otroligt fina matcher förra veckan. Ja, det var riktigt spännande faktiskt båda streamserna. Ni Ja, kan ta och kolla 15, in dem 15 och 16, ni 14. kan ta och kolla in dem på YouTube och här där det och finns där nog och titta där det är vissa helt tuffa plays också och det här är Ja, helt kul, helt kul. Confence usphoppande i connectorn i overpass, det var nice. Jo, då, precis du. Speciellt från, men den tanken det var ju faktiskt i eget lag också. Det här, ja, Jep. ni är på väg till playoffs, ni var beroende på hur det går för jalliSlussen. Så är det. Och det där just precis som jag sa att det blir ingen stream klockan 20.00, men förutsatt att jallislussen vinner så blir det ju en rysare där då på, men den är till lika egentligen den här som Onion Frying Couch Movers spelar mot Shaili Bianu.
Så om nu OFC förlorar den matchen, så då blir det ju vinna eller försvinna för Union Frank Archmovers i matchen mot Roar klockan 20. Ja, det kan bli tungt att vinna Det dem. kan bli tungt, men jag vet också att Roar har två stand-ins. Exo från Sverige, som nog är en väldigt bra spelare, så det är kanske ingen det där, vad heter det, nedsättande faktor för Roar. Men sen så hörde jag också rykten om att Kende ska göra comeback och spela en match idag med Roar. Agenda ska ju komma Kenneth. Ja, men hej, tillika blir det knife här på Nuke. Jep, jag hörde att Kenneth ska vara standing kanske på, vad heter det, på PGCL, Det skulle vara fint. men nu så Kenneth alltså får ta och visa vad han går för då. Ja. Så nu ska vi se, vi kör in på knife-rundan på PGC vecka 8, jalliSlussen mot DinoClubben här i Nuke. Vi ska se, ingen av dem skriver var de ska mötas, vad jag såg, så vi får se om de är alla överens om att mötas på gården, och så ser det ut att Här vara. kommer de. Och så är det Riverdance, Tobbe lite efter, Hepso springer på, tradar. Då har vi första nere för DinoClubben. Ja, vi ska se det. jalliSlussen ser ut att ta jalliSlussen det. tar det ganska bra det. Nu första. Ja, Ja, där men tar det är två två mot stycken två. snabbt. Nu är det två mot Och två. båda, alla är taggade. Nu måste jalliSlussen spela. Nej, de gör det Det är till två en. ett, det är två Nej, ett. de missar! Åh, det är spännande. Åh, jalliSlussen! Det var ju spännande Det var knivrunda. underhållande. Det var bästa knivrundan vi har haft det. Ja, nu kör vi in här då på första. Första riktiga rundan. Ska se om de stayar här från jalliSlussen. Troligtvis kommer de att göra det. Precis, det var det också här. Jag Det fortsätter gör på de. CT precis som du sa, så CT har varit traditionella Nuke-härskarna så. Ja. Nu ska de ännu skriva ready om de inga vill värma upp lite till. Ja. Här funderar de ännu. Har de inte förstått att det är warm-up bara? Och nu kommer det ready. Man får ju nog helt fortsätta värma upp en stund här om man vill. Jo, visst. Visst. Ja, nu. Ja, nu kör vi igång. Jag vet inte riktigt, vill jag heja på jalliSlussen för att få det spännande, eller vill jag heja på dina grupper? Det är. Du är här nu mellan, vad ska jag säga, valet och kvalet. Det här, har du haft någon möjlighet att analysera något mer av de här spelarna? Hur det spel kommer du att se från varje lagen, tror du? Nej. Vi måste se vem som har en bra dag idag bara. Jag har ju spelat så få matcher själv också. Där var det redan first blood. Ja, den missar vi. Den missar vi. Där ser jag blodet åtminstone kvar. Det är på rampen som försöker DinoClubben pusha igenom lite. De har två här och en är redan nere för rampen. Lampo får det tungt när han tar en. Ja, tar han eller han själv. Terroristerna har kontroll över rampen. Vi ska se dem för att prova neråt lite. Medan de har Tobbe och Lurka ännu ute. Bomben ligger på... Ja, bomben ligger uppe på A. Då blir det ju lite klurigt för Dino att retrieva den. Hur har där den hamnat i? Där måste står de och väntar då det. Ja, där får man de A bara på. A på. Ja, och sen lite friare komma in och där kommer byggaren, men byggaren faller till vad heter han? Ja, Sikakkioff. Sikakkioff. Ja, det blir lite här Sika. Nu. Sika, det blir bra det. Vi mot två. Inte om terroristerna båda taggade. Nu ska vi se där. Kys springer då. Och Urka, han hör väl. Tobbe försökt slippa bak i sådana. Lös henne. Det är det tungt. Men 15 HP väl är han. Han tar en. Ja, Urka hepp ja, med där. Ja, de lärna bra upp det. Borde säkert. Ja. Sika med 3 kills. Så är det ja, det är Sika som har en MVP-kärna här. Och vi ska se de kör med en force buy här på DinoClubbens sida. Kys har ingen, han är kanske en stand-in då eftersom han inte varken har tagg eller ja, men Kys, logga. Kys spelar Kys var nog med senast. Sist jag kommer ihåg det här namnet, det var jobbigt. Om han inte var stand-in då också. Här är ju en tydlig ändring, man slipper själv lätt upp på taket nu. Var det förut en boost? Jep. Eller man kunde hoppa själv, men det var alla kunde inte göra det. Okej. Okay, ja, det här kan bli riktigt bra, men nu blir de spottade. Jalli har två ja, ute på gården. Sika ganska hårt taggad. Sika tar tre. Men han tog tre stycken då. Ja, två mot tre. Ska se om de får något gjort ännu här.
Slampo med AVP'n. Nej, scout. Det är scout, ja det är scout. Vyssan är det, jaktgeväret. Jaktgeväret, ja. Skysaren nu 100 HP. Vi ska se, han kan kanske få något illa gjort ännu. Ja, där var det, var kom flashen? Nu är 2-2 här och två stycken som får lika taggade på vardera laget. Och... Mm. Ska se om lösenen lyckas spotta den och komma ut där, vad kommer hörna? Ja, Sika också där. Oh! Sika pockar. Pockar även båda var jättelåga, men Sika fick skjutet först. Så. Ville vet väl att... Nu ska vi se skjus mot Ville. Ja. På det här fallet skjus. Pumpen levererar. Ja. 2-0 till jalliSlussen. Enligt manuskriptet så här långt, va? Mm. Ska vi se det. Om vi tar fasta på det här med boost som vi kom in på lite där tidigare. Boost betyder alltså att man... Går ner på hook så att en annan kan hoppa på en. Om man på det sättet kommer upp till såna här svåråtkomliga ställen. Som annars de kan ge en fördel. Möjliga, precis. Om man skjuter högre uppifrån så kommer man skjuta över vissa hinder och sånt också. Det ger ju en mycket klarare vinkel. Och skott kan det också vara att man inte riktigt väntar sig att det finns någon där uppe. Att... Precis, men det ändrar ju nu i och med att man slipper själv upp dit. Ska vi se om de kommer in där. Första blodet här en fall i. Det har vi missat helt och hållet. Svampo blev taggad. Ja, det är svårt att slippa in på rampen här med pistolen mot scouts. Jaha. Ja, Slampo är ganska nära på att träffa mig en gång. Ja, han taggar kys genom röken här. Genom röken och väggen, men nu är redan Sika inne på enemy territory här. Jag får en flash in och... Ja, jag rusar in med det här, ingen där, men det är bara byggar som är kvar. På Raven time out, vi ska se om skriva jaha, paus. Ja. Precis, brukarna har inte ens han kvar nu heller. Nej, brukarna har domöjlig uppgift. Han också, nu ska det bli en paus. Ingen skriver, ja där kom, nej! Paus! Andom. Han nej. Tror jag. Jo. Ja, de han, okej. Okay. Då ska jag passa på att se här nu ännu lite på turneringen och det ser ut. Vad DinoClubben har, de har ju kanske inte riktigt nu någonting att spela för annat än att Sob har, alltså Team Sob som ligger på sista plats, har ett poäng. Så i princip om Sob skulle knipa två vinster idag så skulle DinoClubben kunna falla en position. Och om Shaili VI nu dessutom tar en vinst, nej men de kan ändå inte komma förbi. Nej, de har spelat alla sina matcher redan. Så när DinoClubben har bara en position att förlora. Nu frågar det om det finns stream, har vi inte... Jag allt tabbar lite här, du får säga om det kommer ja, igång. Ja, det är den här pausen på gång. Vi har ännu Tobbe, nej ursäkta, vem var det som tar matta? Reven. Reven, ja, tar matta här. Ställer nu och väntar det här, ja. Nikolas bara säger, så bra, nu får spela ut för turneringen. Då. Nu kommer han in tillbaks här i spelet. Ja, det är ju ändå kul för de måste spela alla matcher till slut och vara med och sånt. Det är ju kanske också, det är ju kanske på annat absolut sätt det här spelet nu liksom jämfört med vanliga matchmaking, att det är mer liksom klart vem man spelar med och mer eget teamplay kanske också. Precis. Ja, det är ju nog helt annat än att spela en vanlig matchmaking som du kommer sa. Vi in här på 3 sekunder kvar tills vi börjar fjärde rundan här. Och där kör de igång och nu är det första buy-rounden för DinoClubben också, men Reven verkar inte ha fått så mycket pengar eftersom han timeout och så han kör med bara en P250, ja, inget vapen alltså. Alltså var, inget i värld. Bara ensam upp hit den här gången. Här på silon och där plockade han first blood på A på den. Fick på kamera gott folk. Bra. Och Slampo fortsätter med scouten. Ja, och där faller Slampo. Så snabbt tar de där två stycken där terroristerna. Och det första barrundan har de lite mer krut att komma med också. Nu kan det nog bli svårt också för... Det gäller slutsen att hålla med 3. Det finns så många olika passager. Det finns att komma in rakt i hallen både från den där containern eller koppin som den kallas. Och så kan man komma från dörren och så kan man komma på gården och så kan man komma krypa på rampen. Här. Ska se Tobbe ser. Tobbe ser att Sika kommer ner. Han ser att och Hetsu får inte ner någon fast han var nära. Han är bara Lesunen kvar då. Lesunen är kvar men DinoClubben vet ju lika ja, att han är uppe någonstans så de får planten ner. Vi ska se om Ville kanske får sparat sitt vapen här. Och ekonomin ser så ut att jalliSlussen kommer troligtvis att få köpt nästa runda ännu. Eller det får de garanterat.
Pika då första gången nu den här rundan, så han sitter med 7700 dollar och kommer att få lite till ännu. 1900 till, så han kommer att kunna bjuda om så skulle behövas. Jo, precis, bjuda att sen kommer jag att köpa vapen här åt någon annan och sen köpa ett till åt sig själv. Jep, och Ville Lösönen själv så blir ju med ett vapen, så han kommer också att ha råd att droppa eller bjuda ett. Jep, så 3-1 nu till jalliSlussen, ska de DinoClubben lyckas ta sig tillbaka. Det var bara en slump att de lyckades ta ganska hårt start på rundan och måste Okej, visa och nu det. tog Ville Lösönen en AVP. Vi ska se, han får säkert till gården med den. Ditåt springer han, ja. Ut i garaget. Jag ska se om det kommer någon här. Ingen på platsen nu. Nej, och det är ju det här med att man slipper själv upp på taket nu också, så man måste vara lite Där det försiktigare. skjuts på taket och Och de är nere redan på gården, va? Där kommer slime, han får en tag på Ville. han Och en backar ut granat lite. i famnen. Skjuts backar bort från taket och Ja, Dinoklubben tar det lugnt och de retirerar från gården nu när de märkt att det är ja, en AWP och vaktar. de har sprungit nästan via CT-spånen de här terroristerna här med räven och PT-spåne. gänget. Ja, det är den vägen. Jo. Yes, Ja, och de då. börjar ta in sig i hallen och de får två ner, så de får nästan A-sajten här. Om inte Hepso kan stoppa dem när han blir bortsmokad. Och de får ner planten. En Speciellt retake Lösönen här och då. Svampo kommer dit så just granaten strittar. Jepp, i famnen på dem. De får ena, Svampo nu Svampo där då. faller också. Bara Heppo kvar. Hepso. Jag ser om han ännu Hepso som han försöker. heter. Jag skulle säga väster eller något. Allt möjligt. Nej. Nej. Nu kan det hända att de måste ta en eko, fast de har några av dem har nog pengar på jallislyssens sida, men Det ser ut som tror eko, ja. nästan de sparar. Inget köpt ännu på. Ah, nu, nja. Han bjuder på pistoler bara. Ja, precis. För att jämna ut ekonomin lite. Löser den med dubbla pistolerna. Det är du bara. Svampo bara. Den här perrosbössan. Uspen. Ja. Ja, Dino-klubben var beredda på en eko så de granaterade här på gården, men de fick inte något för det den här gången. Det är ganska vanligt att CT:na rushar på eko så. Och det gjorde de, men de gjorde från rampen. Tobbe faller till... Tobbe tar ursäkta Hepsoa. Här nere vid silo. Ja, slime faller och byggaren blir låg på 12 HP. Ja, terroristerna omringar hela byggnaden, vi ska se. Jallislussen sitter alla inne i. Sika och Lösenen försöker komma in här mot kyss som vaktar om de kommer i ryggen om andra så. Vi ska De se. är alla tre där i hell som det heter. Ja. Kommer de upp för trappan. Men Slampo har ett vapen och kommer bakifrån på dem sen igen. Så det här kan bli riktigt intressant. Om inte ingen här räven ännu, där tittar. uppe har vi någon. Ska vi se. Kommer smygande så räven får sig i ryggen, ja. Och en till två! Blir meddelad. Ja, där. Där faller han. Ah, det blev två stycken kvar ändå på T-sidan så. Tre nu. Tre. Utjämnat och vi ska se, nu köper poliserna igen då för att ta en sån här. Och vad var det? Lite udda runda. Udda köp, vad ska man säga? Du menar kanske force buy, men det är det nog inte riktigt. Det är nästan en full buy det här. Saknas några granater. Terroristerna har hela arsenalen med sig. Ja. Vi såg nu här att jallislussen tog pistolen och så fick de sedvanligt de två följande rundorna. Men direkt när Dino-klubben fick vapen köpt så har de tagit. Så kanske den här, det har svängt då den här, kan man säga, balansen på Nuke. Ja. Vi ska se lite avvaktande nu börjar det höras något här när Slimer står och pangar på. Ika håller passivt med AWP'n här i garagen mot röda containern. Se om han har nerver att stå tillräckligt länge. Där faller Slimer. Ska vi se här. Slampo och Skys kommer snart då.
mötas här vid silorna, men... Och Tobbe kommer in från koppin, han är inne på A, han Ja, kommer säkert slapputar. över... Han blir överraskad av Ville Lösönen. Och DinoClubben retirerar från gården, de har bara två kvar nu. Och bomben har de... Har de lämnat och väntat här, vi ska se, byggaren tar den. Och röra sig mot rampen. Räven plockar en. Och slampo och rampen är öppen nu. Det tar en stund för Jalli att reagera och då hinner de båda ner. Men jag tror nästan att Apo hörde det. Kanske inte faktiskt. Det verkar som att de inte har förstått att Dino-klubben är nere redan. Där får de hämtat. Det här är också som byggaren får in i ett, det är ett nytt rum här i nya nuke. Räven plockar en. Lösenen kommer ner. Då kommer en till men... Åh! Räven... Sist åt fel håll och... Springer ut sen i... Ut där från rörerna, men där kommer sen... Nästa polis och väntar på honom. Vi ser om byggaren kan hålla nerverna här. Han hör diffusen. Stänger inte vad han gjort. Han... Nej. Vissa har något på skott och sen så... Pockar honom ganska hastigt själv. Ja, och sådana situationer kan vara lite nerverna på spänn. Det är klart, ja. Jag har lite sirap i ådrorna. Och alla ser på han. Alla hans klockan bra där sitter där. Alla 12. Jo, nej men alla också. Vad är det? Teammates. Games, jo teammates. Mm. Ja, 12 plus vi plus teammates, så det blir ju 18. Nåja, 4-3. Och Dino-klubben har igen full buy. Vi kastar med AVB och vaktar på gården, ska se om Dino-klubben... Du har nog rätt i att de kommer upp dit så ensam. Alltid någon där uppe och kyttar på. Mm. Man kan inte få ut dit. Nej, det är en bra position nu. Det finns inte riktigt något sätt heller. Nåja, om Sika skulle vara ännu mer passiv och stå lite bakåt så skulle han kunna kolla bara hit upp. Det skulle nästan vara en bra idé eftersom det tycks vara så vanligt att folk far upp hit på silo. Silo heter alltså den här platsen. Ja. Avvaktande. Mm. Det här faller snabbt. Räven tar den ner. Räven tar av på. Och rampen är öppen igen. Vi ska se om Dino-klubben lär sig att Jalli bara har en på rampen. Och Apo är lite, han borde kanske inte spela så där aggressivt om han håller rampen ensam. Men nu slipper de gratis ner igen och ingen är på väg att rotera ner av jalliSlussen heller. Det faller Sika. Lite dålig lagdisciplin. Hus får en granat i famnen. Och nu skjuter... Pepsu blir skjuten i ryggen av Räven. Och nu är nog Jalli lite på kaffe så att säga eftersom de är... Egentligen fast. Lösningen plockar slimeren, ska vi se. Man slipper att diffusa, men där blir han i kläm mellan två stycken. Räven klarar sig. 20 HP kvar med det här. Tar lösningen. Nej, ursäkta att Tobbe tar. Tar han i ryggen. Lösningen. Och Räven ännu med 20 HP håller sig vid liv. Bara hepsa och stampa henne så försöker. Få bomben diffusa, det blir brått tror jag. Jag tror nog att de borde spara, det gör hepp, så vi ska se om slampo hinner bort. Det gör han nog inte. Det är svårt att trippa iväg. Försöka gömma sig i knuten med det. Det går inte. Och byggar och Räven på 7 HP. Ja, lätt. 4-4, ja tajt det här. Undrar om jalliSlussen vet vad som står på spel, men nu vet man säkert det. Man vet inte, det beror på Vilkku, hur bra har fått en fråga här på Twitch förresten som inte nu har med den här matchen att göra utan Tinus Knut frågar hur många änglar är Adventure Capitalist? Jag kommer inte ihåg hur många änglar är Adventure Capitalist, men jag måste säga att jag har månen färdig. Så det var jorden kvar. Ja, för jag vet ingenting om vad du snackar om. Ja, men det är så som det ligger till. Okej, du har månen färdig med jorden återstå. Ja, Mars är fixat för länge sedan, men Mars är lätt. Okej, du har börjat utifrån. Jo, Mars kom sist då. Färdig först. Nåja, jalliSlussen har en liten lugnare eko. Sika kan 6 HP brinna upp, av elden, men slampo får en fräng med en AK som han har hittat. Och när han kommer ut så... Det är 4 mot 3. Slampo.
Puppu är på rampen och Ska vi väntar se, och slimer är pukan på väg få dit. slimer i ryggen här, vi ska se. De flashar båda. Det var en bra granat. Vi ska se, här är två som vaktar. Ja, Slampo fixar det första. Och Och Hepsum nästa fixar dör kyss. till AWP'n, ja. Men Tobbe tror jag ingen av Jalli vet var som är. Se om Och han han har... lyckas överraska Hepsu här. Nej. Hepsu visst, eller åtminstone nu Nappas i vänta väster. sig att där någonstans kommer han ifrån. Var någonstans frågas det på PGCL? Jo. Twitchen, okej, jag har bara min egen. Ja, just det. Min egen Twitch och så jag no, jo, ser men jag ska de hålla frågorna. dig up to date här. Tackar, tackar. Nu undrar jag, Konfen skriver i chatten, har inga of course fått igång sin match eller har det blivit walkover? Jag tar och kollar det. Precis, ja vi tar här och ser. Nu kommer den här 5-4 står det i jalliSlussen. Det är lite mer aggressivt på gång nu. Ska se, slammar upp här in på Kytta hit och två stycken snipers nu på CT, Hepsu och Lösönen båda där bredvid varandra och faller först att Lösönen slimer som sprang upp dit så har kanske lärt sig att de väntar sig nästan någon som springer upp på den där silon där på den här silon där inne, vad ska man kalla det? Jag har ingen aning. Upp dit. Silo, silo, det är det silo där utanför? Nej, alltså den som hoppar upp på är silo. Ja, det är silo. Just det. Men det är ett silo där inne också. Jo, men kanske det inga heter silo. Det är silo överallt. Ja, det är nog en massa silon här i Nuke, ja. Apa, åh, oh, Tobbe, Tobbe. Det är överraskad, men Apa springer lite för långt då. Och byggaren lyckas sen plocka upp honom. 2-4 ändå bara. Det verkar som att det inte har blivit någon match här mellan Onion Frank Couch Movers och Shaili Biainu. Precis, kanske Slampo mot byggaren här och Slampo står bakom knuten och väntar och bara plocka. Nu är det bara Reven kvar. Det ska vara Reven. Japp, japp. Reven tar och hittar på här. Reven står och trycker i hörnet. Japp. Som en rev. Och bomben är också långt på villovägar så det är inte något annat här. Bara vänta här på att Jep, och då är det att det som tar sagt slut. igen så att om Reven dör efter att tiden har tagit slut så blir han utan pengar. Så han måste se till att om han klarar sig de här 8 sekunderna så ska han också klara sig de återstående några sekunderna tills nästa runda börjar. Där kommer Hepso där ut Hepso är hörnet. nära. Men de vet inte om varandra tror jag. Nej, de tycks inte jaga. Ja, det är färdigt. Ja, det här är det blir walkover för Onion och Frank Archmovers. Det här är Shaili Biainu så. Shaili Biainu. Shaili Biainu. Du går aldrig upp. Riktigt tung. Tung twist är det där. Jep. Nå ja. Är det vanlig taktik det här? Två stycken AWP gör det här på. Jo, man kan hålla. Vi ska se vart. Men de är nog båda på gården verkar det så. Ja just det. Nu har de ju märkt precis det som jag sa. Att folk börjar hoppa upp dit på silon. Så nu har de hepp så att hålla det till lika som om det där Ville Lösönen höll gården vanligt. Jep, två stycken många har samma ställe men liksom håller olika vinklar. Egna skjutsektorer och då snabbt faller DinoClubben här då. Ja, där de är inne på rampen. Där du är Reven. Det är bara kyska på kvar. Kvar. Mokar bort Hepsu. Får en granat i fötterna. Han far igenom smoken men blir själv flashad direkt när han kommer ut på andra sidan. Där Hepsu väntar på andra sidan av. Ah, där han faller till kyl så han får en AWP. Vi ska se om han sparar den nu i CT base. 8 HP kvar. Men han missar. Han missar! Jag tror att han tog en sidestep. Nu är det vilt. Nu blir det, ja. Ja, där faller han. Där faller han. 24, det börjar gå mot CT-sidan. Pengarna är lite sisådär på DinoClubbens sida nu. Det var Force Boy sist sen. De skulle nog ha råd till någon quasi-buy, men de tar en eko. Bygger, eller ändrar de sig? Ja, de yrar på lite här, vi ska se vart de... Det blir nog en eko. Upp på silo för dem igen, vi ska se vad det blir för rally av den här rundan. Se om Hepsu får de plocka, där kommer... Där kommer en boost ändå. Dobbe kommer springa ner dit.
Nu har Ville stoppe Lösönen chans eleven. att få. Både Heps och Lösönen så kolla just det tidigare nu så kollar Lösönen på gården. Åh, där ska vara Communication pojka men. breakdown. Ska vara pojka men han missar det läget. Avvaktande. Tjuskyttar där kanske han såg en armsticka ut just. Åh, där missar. Hepsu Missar på det här räven. Hepso. Ja, men träffar jag på nästa skott. Då ränner nummer två av öppen och de har sticka här och stöder dem dessutom i. Men Ja, sticka där dör faller Sika, och där dör Lösönen Ville också. faller. De slipper ner. Fysch och byggaren far ner. Slimer blir kvar på gården, kan få slampo här. Ah, när Nästan! faller slampo blir med riktigt milli HP, 6 stycken. Även sådana har byggaren har kvar. bomben här nere, vi ska se om de får ner. Nej, där ser han. Får ner planten bakom den här silon. Ja. Nej, det är något element det här. Ja, bomben. Bombsite B. Så har bomben där då. Nej, men det är att nuke atombomb. Det är väl något, ja, kanske det är kylning. Kyl eller sådana här bränslestavar. Men de vet. Kyls blir taggad. Och kyls får Hepso. Kyls får en. Nu är han ensam mot två och han är väldigt låg. Ja, diffusar de nu så. Lampo har kit så han hinner diffusa. Han har försökt se ändå på. Han får en. Ja, kyls får en. Åh, nästan. Och nu har de pengar, 8-4. Ska vi se om de skulle få någon runda till så kan det bli riktigt spännande andra halva. Konfen sa i tiderna att det räcker med 4 rundor. På T-sidan på gamla nuk. Ja. Räcker men med kanske 4. Är det månne så? Nu är det bara lösen med AWP'n här då. Så man lyckas plocka den där bakom lådorna utanför på gården. Oha, vilken smoke det blev på rampen. Det blev en kunnon one-way smoke. Och Ville Lösönen nappade med AWP. Och nu ser vi att DinoClubben faktiskt har två AWP. Det kan också gå. Ja. Dubbla TF, frågar den där i chatten. Jag missade tyvärr den. Ja, samma här. Ville Lösönen missar ett AWP-skott på gården. Nu flashar han kompisen. Och blir Topp, skjuten. Fixar Lösönen. Ja, man kan, AWP. Som terrorist kan man ha en AWP och försöka få en på rampen. Och lika kan man ha en på gården också. Så helt okej okay med en dubbel AWP. Setup här på, nu på båda lagen i princip. Där faller reven till Sika. Apo möter Tobbe här på rampen. Jag faller Hepso. 3 mot 3 nu här. Där bockar Sika en. Försöker gå in på A. Där är byggarna på honom. Ska se om Sika tar en till. Jo, det gör han. Så där var det färdigt 9-4. Samtidigt så tog Stampo och fixar kyssa. Så var det färdigt med det. Båda lagen har pengar. Byggaren kan droppa till kyss om han vill. Det gör han också. Och båda lagarna har en full, nej men byggaren köper en MP, någonting han. Jag ser om det kommer en hård rush här av dem, men de är redan lite sena här, de myrar i spån. Ja, de försöker ut på gården igen. Smokar av Ville Lösönen, men jag tror att han ser emellan där lite i alla fall, men han retirerar. Klokt gjort kanske. Hopp, han får räven men han missar ja. Och blir självklingad. Och räven får en. Ys faller också. Apo håller, han börjar pusha på rampen lite. Tobbe och byggaren försöker jobba in mot A. Men nu vet de tror jag inte riktigt vad de ska hitta på. Ingen håller mot rampen nu, vi ska se om Apo pushar på ännu. Tobbe tittar lite mot rampens håll. Han kan nog bli lite överraskad med han flashar. Och Apo hinner sig bort men han flashar sig själv, Tobbe. Apo fixar. Var det nollas kanske? Ja, kanske lite. Men så kan det gå. Även för de bästa.
det sker för han som gör det, som finnen säger. Tekeelle sattuu. Nuhan han det nog ganska tungt här, slime. Ja, han... Oh, det har han blivit blir knivad. Kniven. Svänger om och ser en polis som drar med kniven. Ja. Ja. Ni ser den bara mellan revbenen. Lite okonventionella polisgrepp. Ja, jag har det där. Något som amerikanska polisen kanske håller på med mer än finska. Jag tror, i alla fall förut så har Nuke varit i Tyskland. Det har stått tysk text omkring. Ja, precis. Nu har jag på engelska. Faktiskt, ja. Nu är det sista rundan på halvan också, 10-14. Där faller, så att lyssnar jag faller med det. Lyssnar som plockar, skys bort då. Och slampo har tagit en autosniper. Där faller lyssnar en granat. Cyclor, eller cyclor också. Rampen med autosniper, men han retirerar eftersom det händer ute på gården. Bobbe är nere redan här i Secret, han. Han kommer bakifrån till B-bombsite, men han kan också klättra upp genom rören till A-siten och överraska lite. Det tror jag att han försöker göra. Uppåt här. Måste smälla bort den här ventilen. Han vet ju inte var Jalli är, men han skulle kanske bra kunna hoppa in där i det här tillfället. Apo håller B-siten, Slampo håller Hell här och... Epsu är också nere och stöder på B. Vi har väl intel då om att ska se, Dino slimer. Försöker... Kanske ska kunna plocka den här farun i gömmarna där det. Ja, men det har han skalkanplatt. Jo. Ja, så kan det gå. Så kan det gå. Nu far de upp i A hårt och det är ganska bra val det. För att Jalli har nog faktiskt gått på stort här nere på B. Stampo de får planta och Slampo sätter med autosniper en och han får två. Och han skulle kunna få tre, men han håller sig gömmar och väntar på lagkamraterna. Det är ett klokt val. Där faller faktiskt. Faller ja. Slampo, men... Det är 11-4, vi får se om konfens mantra håller då. Det räcker med fyra. Räcker med fyra, ja. Kasta bussen på backen ändå här, så det var lunden och sagt så. Inga pengar hos kvar från tidigare. Halva byter eller nubbyter eller något och silo, så att... JalliSlussen far in på terroristsidan och DinoClubben far in på polissidan. Halvans bästa spelare, Sika, på JalliSlussen. 17-20, riktigt bra stats. Ja, på DinoClubbens sida också. 13 högsta fräggantalet, de tre mittersta ganska jämna. Och Slimer på 4, men det är... Det är nog inte så fyskam, det är nog samma 4-8. Precis, precis, de skulle nog alla borde step it up nu om de ska ta hem den här matchen. Ja. Men det gäller, får man se hur det här, den här halvan kommer att och de kör ut på gården allihopa förutom... Jo, de är alla på gården. Slapp på 1 HP. En har fallit från båda, Tobbe tar Hepto, Tobbe tar Slampo. Apo och Sika är två stycken. Ja, Dino vet precis var Jalli sitter. Opp, men Apo tar en fin bild där på byggaren. Bomben ligger öppet här. Jag bockar Tobbe en till, så nu är bara Sika kvar. Han har bara en Glock. Jo. Och lite Kevlar. Han har lite kevlar, jo, det är sant. Men han, bomben är omringad, han har nog väldigt lite chans. Och nu vet de vad han ja, är också. Precis, han avslöjar sig själva. Men han även. Han har 45 sekunder kvar. Ja, Tobbe är låg också, så att om man stöter på Tobbe så kan det vara ganska hastigt hanterat. Jep. Så sen ska det vara 1-1 och det är ju första rundan och det är jämt på det sättet att... Ja, Tobbe och Slimer har nerver att titta åt ett håll. Ja, han får ja, bomben. Han fick bomben. Vart springer han? Är det bråttom? Ja, han hinner nog bra, men han hinner inga fejka någon mer. Han borde se i röret. Där kommer Slimer. Ja, han plockar Slimer. Med bursten. Får ner planten, han vinner. Ja, det Tobbe är han bara 6 HP. Vi får se om han kan ta en... Bombe! Yes, ja! Oj, vilka spel av Sika. Ja, han tog 3 där på raken. Han var ensam mot 3 stycken, ja.
klara av och fixa det ben efter det, vilket det här värsta mardrömmen, så här Yep. skräckfilms actionfilmsscenario, att det är någon ensam typ. Ja, Det var som att fienderna dör med ett skott, men Sikava James Bond och DinoClubben var Stormtroopers där. Ja, var ryssarna, vad som helst. Nu blir det tungt för DinoClubben att comebacka. Ja, om det stämmer det här. Visdomsvården alltså, där pockar den första den. Så kommer nu två nästa runden också vara jalliSlussen. Yep. I det läget skulle vi vara 14-4 så. Då måste DinoClubben vinna alla rundor på raken. Japp, 4-8, 4-2. Ja, på en tecken, nu kommer igång heller så hinner de alla dött här på. Hepsoy faller visserligen. De har kevlar. Till och med ett litet vapen. Men Ville överraskar skys. Här får den skys, nu var räven kvar. Där kommer Sika. Han får sig i ryggen. Nej. Han fixar det med avgående då. 13-4 och DinoClubben måste ha en full eko. Byggaren har några slantar, men det är en full eko. Full buy samtidigt på. Jep, slampu med scouten igen. Det var ändå Ville hade AWP och Hepsu hade AWP och slampu har säkert deras scoutare då. Tydligen. Hur den har, vad ska jag säga, vad är skillnaden? Scout AWP. No. AVP:n så är ju känd på det sättet att det räcker med ett skott förutsatt att det inte är i foten för att döda, medan scouten sen igen kräver två skott, men man är mycket mer agil med den, man rör sig snabbare och så vidare. Med AVP:n så går du väldigt långsamt. Ja. Får vi se här då. Löser den med. Fem HP klarar sig. HP, ja, men han... Där plockar han sista räven. Och det är 14-4 nu. Ja. Kan se vi blir den. Det är köpt det här på DinoClubbens sida. Jep. Alla M4-or. Ganska bra med granater. Fys gjorde också det att han köpte inga hjälm, utan han köpte bara vanlig kevlar, så han fick råd med lite mer granater och ett diffuse-kit. Enda diffuse-kit på DinoClubbens sida. Och Ville Lösenen hoppar upp, men han faller ner från silop. Måste ta en runda till. Det är inte så lätt alltid. Nej. De är tre uppe på silo. Hopp, en faller. Men räven får granat. Fejse. Där fockade sig den slajvar som just visade sig. Ytta där då. Bara fyra av AWP:n. Dika tar sig in på rampen, byggaren är emot, men han är lite ur position och faller. Nu måste nog Tobbe och Kys titta på honom. Där får Tobbe våra Kys kvar. Ville går ner. Han har granaten in och... Här kommer en skott i ryggen och... Slampo fixar sista. 15-4. 15-4, ja. Vilket betyder att jalliSlussen inte kan mera få 3 fulla poäng. Och därmed nej, är... Lökstekarna. Nej. JalliSlussen håller på att vinna. Aj. Så, det är tvärtom. Så är det. Åh, lägger det till. Nej, var det bara mig. Nej, jag märkte också. Tyvärr, jag förstår att det ska vara roligt, men... Nej, det var ju det som jag också tänkt på, att det var ju en walkover här tidigare som gjorde att lökarna fick sina poäng. Ja, precis. Så det är färdigt oberoende. Jo. Precis, som det här också börjar vara ganska färdigt. Sikan har fallit och där är 5 HP kvar på slime bara, så Lösenen också taggar där, faller han. Nej, Ville Lösenen faller, så det är 5-3. Japp. Ja, på med raggarspray. Går ut från dörren, öppnar dörren. Ja, backar ut. Här kommer kys bakom hörnet. Far upp dit. På taket. Slampo plockar AWP:n.
Räven sitter och väntar. Ska se vem är snabbare på fingret. Ja, Och det räven med scouten. Vad är är finast? headshot. Bara på. Hepso bomben här på gården. Oj, de rensar. Där ser du ju. A på inne på A. Bomben ligger på Hepsos Nää, rygg. Hepso har den, Hepso har den. Reven här mot Apo. Apo missar smoken. Även får en granat i famnen och tillika får de ner bomben. Och byggan Där. kommer som sista man utifrån. Där Hepso. Ja, missar. Hepso missar, man behöver skotta mot byggaren. Och de står båda och tittar, de vet var han är. Ja, exakt. Och Där där faller faller han. han. GG säger vi. Ja. GG. Ja, det var den matchen det. Och de gjorde vad de behövde göra, men tyvärr räckte inte till i det här läget när... När det var så att ni fick en walkover-vinst då. Jo, det var ju På det lite sättet synd. säkra att ni går vidare. Det här... I slutspelet, som jag, information har requestas. Vi har nosat ut på pgcl.fi som är vår portal där vi har försökt samla all information vart efter. Men hur är det nu då? Vi har kanske inga när. Det var det som konfen gnällde på att det står här under reglersidan. Vi borde ha fått det till framsidan. Men jag läser innantill. Serietabellens åtta bästa lag avancerar till slutspelen. Kvartsfinalerna spelas fredagen den 20:e, alltså imorgon, från 19:30 och framåt. Den här tidtabellen kan lite variera beroende på hur snabbt vi får allt igång där i Sildala. Vi har vår primusmotor Tonka borta på fredagen, så det kan ställa till med några problem, men kanske inte. Men vi börjar så fort som möjligt. Och vinnarna i dessa bäst av tre matcher går vidare till semifinaler som spelas på lördagen ungefär 15 och framåt. Och de spelas också bäst av tre. Men nu är det ju så att det pågår det här ishockey-VM också. Så det kan hända att vi gör några små justeringar i tidtabellerna om det passar och så vidare. Men preliminärt så klockan 15 framåt är det semifinaler och finalerna följer därpå. Ja, och åtta bästa lagen som det ser ut nu. Eller som du har bekräftat på åtta bästa lagen i PGCL. Om dina uträkningar stämmer är alltså Master Nob, Roar, Arthur Grizzlies, Westlag Synta, Club 5 Ever, HS Möfö Reactive och Onion Frying Couch Movers. Jep, Det betyder... positionerna kan ännu idag Ja, och det ändras. påverkar ju sen såklart vilka par som spelas i Yes. kommande kvartsfinalerna. Sen får jag säga tack då, ändå, nu har jag ännu några matcher kvar vissa med det här. Det är Vi kan ju gå jalliSlussen, igenom hur det ser Junga-killarna, ut för tillfället. DinoClubben, Savjanno-teamet och VB som har varit med i PGCL men då inte går vidare till slutspel. Det var kul att de ställde upp. Det här, Ja, och ja, välkomna på länden då. precis. Ja, här är då alltså andra resultat. Så Master Nob har vunnit Västlax Syjunta, vilket gör att då Master Nob ännu håller sig på första plats. Så Roar måste vinna mot oss här då om en halvtimme. Eller i den matchen som börjar om en halvtimme för att slutligen ta alltså första platsen i turné eller i gruppspelet. Kan bli Och i svårt. Ja, kan bli svårt. jalliSlussen vann DinoClubben, vilket nu ändå inte hade någon betydelse. Team So Very Bad förlorade 4-16 mot Roar. Och Club 5 Ever mot HS Möfö håller ännu på. Och där kan ni, om ni är snabba, hoppa in på GoTV om ni vill. Vinnare i den matchen kommer att ta den högre positionen i serietabellen det här. Där Precis. Club 5 Ever med en vinst kan stiga upp till 24 poäng, vilket skulle räcka till en fjärdeplats i tabellen som det ser ut nu. Och HS Möfö också på samma sätt kan komma upp till en fjärdeplats faktiskt med en vinst här. Så. Ja. Det intressant, den som vinner så tar fjärdeplats och den som förlorar så får vara på sjätteplats. Jep. Intressant
Ja, på det och sättet. förloraren får då alltså Turbo Grizzlies emot sig och vinnaren får Västlagsjunta emot sig. Nej, Nej, jo. Westlax. Jo, precis. Westlax Sylt faller till femte. Jo. Nästan oberoende. Ja, de faller till femte oberoende. De kan inte hålla sig kvar fjärde Nej. plats. Ja, det är alltid svårt när man ska läsa de här tabellerna live. Det är spelade matcher som inte riktigt är... Alla har inte riktigt lika mycket spelade och det är tiebreakers och det... Det är det ena och det andra. Det är det ena och det andra. Men den här matchen har vi nu i paket här och det här var då den sista streamen för PGCL, den här grundserien. Ja, Vi får se och på... det också kan jag ju säga att det återstår att se hur mycket streamat vi får därifrån länne, eftersom det ju lite beror på om vi, jag och konfen, kommer vidare från kvartsfinaler så är vi ju lite fast, men vi försöker febrilt få någon annan i så fall att streama och det är bara till step it up då någon lyssnare eller tittare som tycker om att streama eller skulle vilja börja med det så vi franchisar gärna vidare den här grejen. Men annars så det där, om vi faller ut så kommer vi definitivt att streama semifinalerna. Ja, får tacka våra sponsorer, Parka Stad, Svenska Kulturfonden, Åbolands Ungdomsförbund, ÅUF, samt Jim's PC Store som understöder oss och hjälper oss med turneringen, samt såklart Swedishhost.se som hjälper oss med servrarna. Det var allt för ikväll. Får ta och tacka John. Tack. Och tacka mig själv. Tacka Tack. tittare. Och vi syns på den, kanske. Vi Ja. syns inte förrän där, men kanske ni syns med John och Jopp. alla PGCL-spelare, alla storstjärnor. Kommer träffa Yes. kaverna, kommer träffa rivalerna. Och Ja, ta... och legenderna Och i legenderna. Noir. Om Kende ska göra comeback va? Kende och comeback. 10 years since Kende stream. Comeback på PGC LAN. Precis. Bra, tack och hej. Tack. Vi måste finnas till livet.